Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi dyka upp i ingenting mindre än Meds adventskalender. Meds adventskalender har varit bra senaste åren. De har varierat lite grann. Vissa år har varit betydligt bättre än andra, men de har liksom varit bra. Och idag ser jag fram emot den här. Det här är en av de kalenderna som jag var lite osäker på om jag skulle öppna. Om ni verkligen saknat den, om jag inte gör den och så. Men era röst har blivit hörda. Ni är så många som har skrivit: nej men gud, vi måste få en egen video på Meds. Och givetvis så ska ni få det. Idag ska vi alltså öppna Meds adventskalender 2024. Och jag har öppnat den, jag tror att det här kanske är tredje eller fjärde året. Fjärde kanske, om jag ska vara ärlig. I'm not really sure. Och jag är väldigt taggad. Jag har en reklamlänk till Meds. Med andra ord så lägger jag reklamlänk här nere under videon om ni är sugna på att handla. En reklamlänk kostar ingenting extra för er. Det är inget jobbigare för er, utan det ger mig helt enkelt möjligheten att få en liten slant när du handlar via den länken. Så jag är jättegärna det om ni handlar några av mina adventskalendrar. Ska jag snurra den här lampan lite? Det ska jag, för att jag ska bli helt nöjd med ljuset. Jag är i alla fall skittaggad på den här. It's a hella big necessär. Här snackar vi ingen liten necessär, eller? Jag vet inte ens vad jag skulle använda den här till. Den tar hela resväskan liksom. Men den är grön på insidan. My goodness. Det är som att de bara: åh, Maggisen gillar grönt. Så den här ska vi alltså tillsammans öppna idag. Och jag kan ju säga redan nu att det här kommer bli kaos, för de här ligger ju bara här i till förbannelse. Hur ska jag någonsin hitta någonting här? Oavsett, jag heter Margareta om du inte visste det. Året runt så gör jag skönhetscontent. Jag vloggar också lite grann. Jag gör lite blandad shit här på YouTube. Men jag vill så gärna att du trycker på tummen upp, lämnar en kommentar om du gillar videon eller har en åsikt om kalendern, och såklart trycker på prenumerationsknappen. Men nu hör ni, nu slutar ni och tjota. Sju, herregud. Det här kommer bli katastrof. Den här kommer ta 60 gånger längre än en annan video. Fyra kan vi ta ut, det är ju snart ett. Jag har hittat ett. Okej, i lucka nummer ett i Meds adventskalender 2024, en liten baby Olaplex. Ni vet att jag älskar Olaplex. Finns en video där jag testade Olaplex exklusivt i 6 månader. Och jag står fortfarande fast vid den recensionen, även om de har släppt betydligt mer produkter. Jag gillar verkligen Olaplex. Jag har röstschampo och balsam i duschen nu, givetvis tillsammans med andra produkter. Men jag har alltid Olaplex där, för det funkar alltid för mina gästers hår och mitt hår. Och det är bara en given vinnare helt enkelt. Och det här är deras Hair Perfector nummer 3. Det är det som Olaplex är kända för. Det är alltså deras vad ska man säga, hårmask som reparerar håret. Fast jag vet inte riktigt om det är... Jo, men det reparerar håret och framförallt stärker håret. Så det har vi i lucka nummer 1. Det är en bebisstorlek, 20 mil. Ingen jättestorlek alltså. But it's fine. Jag känner ju produkterna i den här. Och kan säga, här är 5:an också. Den tar vi också ut, det är ju snart 13. Och det är så mycket storlekar i den här, det kan jag säga, för jag känner det på pungarna. Och något som jag gillar med den här är att de är inte heller, jag ser inte igenom dem. På några av kalendrarna som vi har öppnat, du vet så, här är 6. Så har jag liksom sett vad det är i, för att man är ju lite van vid produkter. 2! Jag har hittat nummer 2! Boom! Åh, en jätte favorit fullstorlek också. Ifrån Veleda så har vi fått deras Skin Food. Har ni hängt här sedan länge, så vet ni att skinfooden är en av mina mest älskade produkter. Det är ingenting för folk som är otroligt känsliga mot parfym eller så. För hela Veledas sortiment har ganska mycket eteriska oljor och sånt i sig. Med det sagt så är här en av de mest effektiva preppande produkter. Det är en dagkräm eller en hudkräm till både ansikte och kropp. Men den är rik och är helt fantastisk under smink, speciellt så här på vinterhalvåret. Otrolig fullstorleksprodukt. Inte jättedyr, men ändå otroligt rolig att få, för att jag absolut älskar ju det. Åh, nu är jag på att slänga iväg nummer 5. Herregud. Ja, ah, förlåt. Jag har hittat nummer 3 so quickly. Snälla, man kan tro att jag är ett proffs. Åh, det är mitt absoluta favorit cleansing balm någonsin. Då säger jag någonsin. Det finns massor av cleansing balms som jag tycker om jättemycket, i alla möjliga prisklasser. Men det här är min absoluta favorit. Märket heter Vanilla Co. Och det här är Clean It Zero. Och det här är originalet som är rosa. Det finns också gult, grönt, blått, you name it. Det är inte jättestor skillnad på dem. Jag gillar originalet mest, eller den gula mest. För att den gula
är lite fetare, vilket passar min torra hud bra. Men den här är jättebra, och den här storleken, den här ska jag definitivt behålla så jag kan slita upp kartongen. Den här storleken är ju såklart inte fullstorleken, men det är faktiskt en ganska decent size. Här kan ni verkligen testa och se vad ni tycker om lilla Vanilla Co. För att det är bara en bra storlek helt enkelt. Vad mer begär vi egentligen? Meds adventskalender ligger ungefär i mellanspektret skulle jag säga. Jag har inte exakt pris i huvudet nu. Jag länkar allting här nedanför så kan ni titta på exakt pris. Men oavsett så väldigt rimligt pris, va? Det är 3 stycken saker i den här. Jag älskar luckor med flera saker i. Speciellt den här bebisstorleken. Ska vi se vad som gör med så här. I den här så har vi 3 stycken minisar från ett av mina favoritmärken också. Det här är Medikit. Och det är deras Advanced Day Ultimate Protect. Det är en dagkräm SPF 50. Jättebra. Sen har vi deras C Tetra Lux. Vi har pratat om det. Vi pratade om det senaste i någon av Lykos adventskalendrar. Liten spoiler, har för öronen i 10 sekunder om du inte vill höra någon spoiler om Lyko. Vi fick ju ett vitamin C-serum från Acacia, om inte jag missminner mig. Nu, det var i alla fall, nej, var det en annan? Jag vet inte, det kanske inte var det, nu när jag tänker efter. Vi pratade i alla fall om vitamin C-produkter, att jag inte älskar vitamin C-produkter. Och jag nämnde några vitamin C-produkter som faktiskt är värt pengarna. Medikates C Tetra är en av marknadens bästa vitamin C-produkter. Acacia är också där uppe. Jag gillar verkligen Sandy Riles formulering. Alla de är ganska dyra, så jättekul att ni får testa den här. Och sen är det Crystal Retinol som är deras typ medium variant utav deras retinol, medium styrka. Jätterolig. Okej. Okay. Rörde jag mitt läppstift nu så att jag är röd någonstans i på ansiktet. Du vet, man är ju en pillare. Här är också 2 saker. Good for us. Det här är då lucka nummer 5. Åh, vi har fått mini shampoo balsam, och ni vet ju hur jag känner med det. Jag älskar minisar, men det är inte så kul att få i kalendrar. Men när vi får flera stycken i en lucka, då blir jag en happy pony. Det här är Monday. Det här är väldigt, väldigt omtalat på TikTok och så. Har faktiskt aldrig testat. Tro det eller ej, men det här är i alla fall deras shampoo balsam i en perfekt liten resestorlek. De där kommer definitivt få hamna i min lilla reselåda. Lucka nummer 6. Ah! Man kan tro att Meds liksom flörtar lite med mig idag. Men det här är min absoluta, det är mycket av mina absoluta favoriter här vill jag bara säga. Det här är min absoluta favorit fukttoner. Du vet, man älskar ju en bra fukttoner liksom. Och det här är Hydral Rejuve ifrån Dr. Circle. Ett K-beauty-märke som är helt fantastiskt. Och återigen, ni som följer mig på Instagram story och sånt vet hur många gånger jag rekommenderat det här. Det är det perfekta återfuktande ansiktsvattnet. Otrolig, otrolig. Kul med fullstorlek, jag har redan pratat ihjäl mig. Jag behöver lite bubbeligt vatten. Hur ska jag kunna fortsätta köta annars? Vad var vi då? Åh nej, var det där 6? 6 här är 9, så den borde ju vara snart. 18 är inte snart. 17, 16, 21. Annars då? Bilen går bra eller? 10. Oj då. Är jag på 8? Nej. Men 8:an är här i alla fall. Åh. Det är någonting. Glas. Okej. Okay. 7 är sheetmaskar. Jag kan bara berätta det för er. Det är flera också. Nej men lägg av! Det gillar jag verkligen. När det är flera stycken i sak. Det är 4 stycken. Ifrån Benton och Biodroga. Så har vi fått 3 stycken Benton. Du vet, det är en av the OG snigelserumföretagen. Jag har fått deras Alovering Soothing Mask Pack. Den är jättetrevlig. Sen Tellan är också så här balanserande och återfuktande och lugna huden. Och sen är det Fermenten. Den här vill jag ha testat. Det här är i alla fall en mer... Jag tror att det här är mer... jag vet faktiskt inte, jag har inte testat det, men oavsett så är typ alla Bentons produkter så väldigt stärkande och återfuktande. Och den här från Biodroga är 360 Lifting Sheet Mask. Känns som något som ska så streama, något som så ska strama upp ansiktet. Jättekul. Vad var du nu då? Det där var 7 eller? Nu hittlades det i näsan. Ah, det var den här, jag hade glömt dig. Nej, det var inte.
Det var inte, det var en sån här, det lät bara som glas. Det här är från Osis, från Schwarzkopf, och det är deras extra strong mousse som man ska då använda specifikt på blött hår, på torrt hår. Nej, det står blött hår. Jag älskar Osis jättemycket, jag har deras produkter i nu faktiskt, i mitt hår, men jag har inte testat just den här mousse-varianten. Very spännande! Spännande, spännande! Om ni undrar vad det är som låter, för jag är medveten om att det låter lite grann, så är min AC igång, eller våran, vi har en värmepump här i källaren, men den går också att använda för kall luft, och den har jag igång lite för det är fortfarande 25 grader ute och vi är liksom så 30% in på adventskalendersäsongen. It makes no sense. I den här luckan så har vi fått ifrån Transparent Lab deras Ceramide Repair Moisturizer. Känner till märket, jag ska ta den här lilla spartiluringen. Känner till märket, men inte testat så himla mycket. Jävlar vad snygg flaska. Det här är så, jag vill ha den fram i badrummet. Min kompis Kevin, han har ett städkonto på Instagram. Och han skulle liksom gilla den här för den ser så, it's aesthetically beautiful. Kanske sparar den åt honom. Superkul, fullstorlek dagkräm. We are not angry about it. 10, 10, 10. Här är en penna av något slag. 9, 10, 10. Här är 11 också, yes. Yes, okej, okay. I 10. Oh, en jättenyhet ifrån Isadora. Den här har bara släppts här i veckorna nu. Jag har fått hem dem här från Isadora, men inte ännu hunnit testa. Kanske när ni ser den här videon så kanske jag har testat den. Men det här är Isadoras The Shimmer Eyeshadow Stick. De har alltså släppt krämskuggor i pennform. Och det här är i färgen, ja, har du, Golden Glow 43. Jättekul med fullstorlek sminkeluring. Lucka nummer 11. En fullstorlek från Lumine. Vi har redan öppnat Lumines adventskalender i år, den är först ut som nästan varje år. Och det här är Lumines Glow Awakening Eye Cream. Jag älskar inte Lumines Glow-serie. Jag tycker helt enkelt att den inte gör så jättemycket. Och det är det här jag pratar också om, att vitamin C-produkter är jag allmänt lite så skeptisk luring till. Med det sagt så har jag testat de här produkterna och de är härliga och återfuktande och lystgivande, men inte på det sättet som jag vill att vitamin C ska vara. Men jätteroligt med en fullstorlek från lilla Lumine. Jag har 12 här borta. Vad är du då? Du är en mist av något slag tror jag. Du är en mist. En ansiktsmist gissar jag på då. Nej! Ifrån Björn Axén så har vi fått deras saltvattenspray. Och jag är inte en, alltså jag använder saltvattenspray ibland absolut, men jag är inte en person som har saltvattenspray i min rutin per se. Och men jag har hört att det är jättemånga som gillar då det här med saltvatten, som tycker om just den här varianten. Och några av mina husgudar som Linda Hallberg jobbar ju väldigt mycket med Björn Axén, och jag vet att hon gillar väldigt mycket av deras produkter. Och Natasha, ni vet, Glow by Nats, hon älskar ju också saltvattenspray, eller förlåt, Björn Axén. Jag är osäker på om hon har testat den här eller om jag har hört henne prata om den någon gång, men kul med Björn Axén tycker jag, det tycker jag alltid är roligt. Det är kul med bra, aktiva svenska märken. Var du 12 eller 13? Fan, nu flyter det på hörni. OPI har vi fått här. En till fullstorlek, jag vill bara säga det. Det är hella mycket fullstorlekar eller flera saker i varje lucka. Och det får meds så jävla mycket cred för. Det här är OPI's Pro Spa Nail och Cuticle Oil. Och jag älskar att få såna här vårdande produkter, för det är någonting som väldigt många av oss behöver. Vare sig vi har byggda naglar, ingenting på naglarna, naglack, you name it, alla torra naglarna och nagelbäddarna och nagelbanden och hit vad det är. Och jättekul, även det är fullstorlek. I am excited, jag kan säga det hittills. Så klassar ju meds ut rätt många kalendrar alltså i år. Det måste jag ändå säga. Lucka, åh, här har vi en sprit i ansiktet. Lucka nummer 14, där har vi Avenes Thermal. Det är alltså, det är egentligen vatten på en flaska, men det är ett speciellt typ av spring water som Avene är otroligt, otroligt kända för. Och det är precis så, det är en aerosolflaska med vatten. Den här är otrolig när det är varmt, när du bara behöver fräscha upp ansiktet och så. Jättebra, även om du har en väldigt känslig ut, obviously, för det är vatten liksom. Väldigt, väldigt trevlig produkt. Sen kan man tycka vad man vill att betala pengar för, du vet, så water in a can, men den är jävligt nice. Det måste jag verkligen säga. Oj, vad den där börjar låta nu. Jag tror svingfunktionen på AC:n gick igång och den bara, man lär sig ju aldrig heller hur mycket kameran plockar upp, så ni kanske inte hör någonting och bara, gumman, vad pratar de om? Vad fan var det där nu då?
oj, så lätt distraherad. 14, 15. Alltså de här gröna färgerna är otroliga. Sicka plastbomb! Oh my goodness! Alla andra dundrar på med 50 exfolieringar. Men alltså det gör inte Meds, och det är jag så jävla glad för. Det här är Sicka plastbomb ifrån La Roche-Posay. Återigen en superkultprodukt som är så bra som alla säger. Stärker huden, går jättebra att ha på huden. Alltså inte varje dag, men varje gång du vet så här. Huden acts up, du har bränt dig, du har gjort illa dig, du har ett sår, du är jättetorr, du har lite sån här torreksem, alltså överallt i ansiktet, som ett tjockt liksom lager som en mask eller bara lite på området. Helt otrolig produkt som alla borde äga hemma, för det finns ett tillfälle alltid för Sicka Balm Plast. Nej, Sicka Plast Balm. Det blev lite chuluri. Förstår ni hur dumt det är att ha rött läppstift? Ni syns bra ni sitter, va? Ja. Ja, gud vad ni, gud vad jag. 19, där är vi inte än. 24. Det är något i en kartong. Okej, Margareta. Upsi pupsi. Nu ska vi se här. Vad är det vi letar efter? 16, jag letar efter 14. Ja, den har vi redan varit på. 16. Det här tror jag är en Ida Vai-produkt, men jag ser inte riktigt. Ja jävlar, det var det. Ifrån Ida Vai Beauty så har vi fått deras Frizz Fighter. Och det här är ju, ni vet, lik Björks Tämja eller så. Du vet, som en liten bryngelé, om man ska säga. Som man kan ta ner småhår med. Jag hade behövt det till en sån här look som jag har idag. Den här är trevlig. Alltså jag har testat den. Jag har den där borta i sminkrummet. Funkar bra. Det är inte en produkt som jag kommer ihåg att använda. Because I'm a lazy bitch. Men... jättebra produkt som många kommer tycka om. 17. Från Elixir Cosmeceuticals, som är ett sån här, ni vet, wow, bougie, vi vet vad vi gör kind of märke. Det här är deras Peptalk Peptid Lip Balm. Jag har aldrig testat ett läppbalsam ifrån märket. Det är en full storlek och jag kan inte tänka mig någonting annat än att den här faktiskt är helt otrolig. Och det säger jag faktiskt med ganska stor övertygelse. För att Elixir Cosmeceuticals är ju liksom they're the shizzle, så att säga. Jättekul. Full storlek läppbalsam, det kan man väl fan aldrig ha för många av, eller? 18. En 1 och en 8. Inte en enkel 8. Här har vi några hår igen, tror jag. Ganska mycket hår i kalendrarna i år. Har hårvårdsmärkena varit så här: kan alla sluta, älska hudvård, älska hårvård igen, snälla. Det känns ju typ som att de hårvårdsmärkena har liksom mutat kalendermänniskorna i år. Det här är i alla fall från Professional Sebastian och det är deras Dark Oil. Så här klassisk hårolja som doftar jättegott. Funkar jättebra. Så, jag är ingen... Jag använder olja... ibland, speciellt när jag ska dra ur lockar och sånt så att de blir så här Hollywood men annars inte så jättemycket, cause I have very fine hair och jag ser bara ut som en greasy ass mess. Okej, 19, Emma S, en till full storlek, men de tyckte faktiskt inte att vi skulle var för snälla mot huden, för vi ska exfoliera. Och vi ska nämligen exfoliera med en av de grymmaste produkterna faktiskt. Det här är Treatment Enzyme Peel ifrån MAS. Och det här är både, om inte jag missminner mig, AHA, BHA och enzymer i. Jag ska gå dubbelkolla om det är så. Ja, det stämmer. Och det här är alltså en enzympeeling som du inte ska använda så länge och inte så ofta. Otroligt effektiv. Jag vet att den här har varit väldigt, väldigt använda av mina makeupartistkompisar. Typ så här, om de ska ha en lång day of shooting, säger vi, och de behöver exfoliera, nu kör de på den här bara i 30 sekunder på ansiktet, sveper av modellen, återfuktar och sen kör de sminket. Tydligen otroligt effektivt. Jag kan säga det att ska ni använda den här på en special day, se till att patchtesta lite och håll koll på huden ordentligt, för att man blir ganska röd och det är inte så farligt liksom, alltså så, du ska inte ha den på länge. Jag tror att maxtiden är en minut eller något sånt där, men du ska inte använda den ofta och inte få hårt, men det är en jävligt trevlig liten produkt. 23, vad är det i dig? Det är inte dags än. 20. Jag tror att vi har följt ordningen, för det verkar som det är här i slutet. Och ifrån High Smile har vi fått deras Color Correcting Serum. Det här är som, ja, vad ska man säga,
att polera en bajskorv är det här. Jag skulle bara hitta mig, aha, där är det lakritspapel. Jag bara skojar, men det här är som ett jag tänkte säga torrschampo, men jag menar, vad heter sånt här schampo som blonda använder? Nej men gud, det heter ju något, men ni vet så, när de är lila, för att det ska bli kallare tonen. Men gud, vad heter det? Varför vill jag säga torrschampo? Ja, det står helt stilla i min lilla hjärna. Men det här är i princip ett färgkorrigerande serum som inte är permanent. Det är alltså inte en tandblekning eller så. Utan man lägger in det i munnen, tror jag. Och sen så ska man massera in, alltså man andra borstar dem med den här grejen, antar jag, i 30 sekunder. Och då kommer tänderna att se mindre gula ut. Och det skulle ju jag behöva, som har så jävla gula tänder. Men alltså, jag är ledsen, men jag kan inte lägga till fler steg nu. Jag är ledsen, jag kan inte sminka mina tänder. Någonstans måste jag dra min gräns. Jag har dock sett att det är väldigt mycket människor som tycker om den här. Jag bara... Gumman har en gräns. Och min gräns är nådd ungefär på steg nummer 26 i sminkrutinen. Och hudvårdsrutinen över 12 steg, du vet. Någonstans där drog jag min gräns. Och bara, jag kan inte lägga till fler saker nu. Om jag ska lägga till ett steg, då ska ett annat steg bort. Det är bara så. Jättekul produkt då, full storlek. Good for them. Lucka nummer 2-1. Det här är Hiccup. Vi har fått... Från Hiccup har vi fått deras The Wonder Stick i Peachy Vibes. Och det här är... Oj, hejdå lilla kartongbiten. Det här är deras blush stick som de släppte... Ja. För ett tag sedan, de har släppt foundation sticker de här nu. Och den här färgen är så jävla fin, den här formulan är så jävla bra. Det här är en så rolig produkt som jättemånga av er kommer vara. Jag kan säga det också, att om jag inte lagt upp den nu, så kommer den sen. Jag vet inte vilken ordning de här videorna kommer upp som jag filmar nu. Men idag när jag spelar in den här så ska jag också öppna Hiccups adventskalender. Så om du tar sätter den så kommer den, håll ut. Jag gissar att den här från Meds kommer upp tidigare. Vi får se. Lucka nummer 22. Lenoites! Vi har fått det från Lenoites, deras Eyelash Activating Serum. Den här är ju en TikTok-favorit, alltså. Jag har träffat Lenoites tidigare i jobbsammanhang. Och det är väldigt många som tycker väldigt mycket om Lenoites. Jag har testat väldigt lite ändå. De har släppt så himla mycket produkter. Och jag känner inte, jag vet inte, det känns som att ni är intresserade. Men det har liksom inte blivit att jag har testat så mycket. Men deras fransserum ska tydligen vara sjukt bra. Och om man tittar då på Leila som Leila, jag tror att man säger Leila förresten. Nu när jag tänker efter. Och hon som har startat det här märket då, hon har ju helt sinnessjuka fransar. Alltså de är fan så här långa. Så jag är så avundsjuk. Det är ren och skär avundsjuka. Så jag kanske ska testa den här next. Just nu använder jag ju X-Lash Sensitive och, eller just idag har jag lösa konferenser. Men jag använder X-Lash Sensitive och den är så bra. Så bra. Okej. 23. Okej, det här är en bra kalender, det vill jag säga. I lucka nummer 23 så har vi från Bagliora, så har vi fått deras Vitamin Glow Primer. Älskar Bagliora också, har också träffat dem vid flera tillfällen i mitt jobb. Och det här är en jättetrevlig, lystergivande primer som har också packat med hudvård. Det här är verkligen, när något företag säger att vi har så här hudvårds infused, alltså skincare infused smink, då är det det här jag pratar om. Och Bagliora gör det så bra. Man får en helt fantastisk lyster av den här. Också väldigt, väldigt omtyckt bland mina vänner och kollegor. Varmt rekommenderar, så roligt att få. Nu har de verkligen satt ribban högt. Ni vet ju vad min regel är. En kalender får alltid pluspoäng om den roligaste luckan är i sista. Och jag kan säga att både Hiccup, Bagliora, eyelash-grejen är bara de tre sakerna här som jag spontant hade velat se i sista. Så nu får vi se vad det är som beter sig i sista. Man får bygga ett litet berg här. Nu ska vi se. Okej. Eller mina, alltså det har varit så mycket favoriter den här. Man kan ju tro att Meds har varit inne på min kanal och bara... Nu jävlar, ska vi se vad Maggisen skulle tycka om. För att de har tagit en av mina absoluta favoritprodukter i hela världen. Perfekt till K-Sutics säsong. För vi har nämligen fått ifrån Dermasutic, så har vi fått deras K-Sutic. Och det här är en produkt som från början är framtagen för att typ ta hand om huden efter att man har varit och gjort så typ, jag vet inte, laser eller typ så. Någon behandling som är lite mer liksom... på huden. Men det här är en av världens
bästa krämer. Och en av mina typ topp 2 mest omköpta produkter någonsin. Alla i min närhet har fått den. Jag älskar Dermazootic och SPF 50 från Dermazootic. Eller K-Zootic med SPF 50 är en av marknadens bästa produkter. Punkt, slut i alla kategorier. Och det är ett så jävla bra sätt att avsluta Meds adventskalender 2024. Har de gjort ett bra jobb? Fuck yes att de har. Det här är en jättefin kalender. Nu önskar jag att jag hade haft den att tävla ut till er. Men jag kanske fixar en till min Instagram lite senare tillfälle. Jag kommer ju ha massa tävlingar även på min Instagram i här i höst. Jättefin adventskalender. Kan varmt rekommendera. Jag gillar allt. Jag har egentligen inga större. Det är väldigt sällan jag inte har en allmän feedback till nästa år. Men det är en bra mix. När det är mini storlekar så har vi fått ett gäng i varje låda. Det är sjukt mycket fullstorlekar. Kalendern i sig är väldigt fin fast den är jävligt stor. Så jag vet inte riktigt hur jag ska kunna använda den. Men ja, trust me, I will figure it out. Annars kommer jag se till att den får flytta hem till någon som definitivt kan använda den fina necessären. Tack snälla för att ni tittade idag. Som sagt, jag ska se om jag kan få tag i en eller köpa en och tävla ut på min Instagram lite senare. För det här är verkligen en otroligt fin kalender. Jag vill veta alla era tankar om kalendern nere i mitt kommentarsfält. Glöm inte bort att trycka tummen upp. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera. Du vill inte missa adventskalendersäsongen. Och jag gör så mycket mer roligt än bara kalendrar, ska jag berätta för er. Så glöm inte bort att kika in det. Tack för att du tittade idag. Så syns vi igen i min nästa video.